Hej! Välkommen till andakt i kapellet i Rinkeby. Texterna som jag kommer att läsa är hämtade från den femte söndagen i fastan. I Guds den treeniges namn. Amen. Då läser jag Psaltarpsalm 103. Barmhärtig och nådig är Herren, sen till vrede och rik på kärlek. Han går inte ständigt till rätta med oss. Hans vrede varar inte för evigt. Han handlar inte mot oss som vi förtjänat. Han ger oss inte våra synders lön. Ty så hög som himlen välver sig över jorden, så väldig är hans nåd över dem som fruktar honom. Så långt som öster är från väster, så långt från oss förvisar han vår synd. Som en far visar ömhet mot barnen, så visar Herren ömhet mot dem som fruktar honom. Ty han vet hur vi är skapade. Han minns att vi är mull. Så läser jag episteltexten från samma söndag, som är hämtad från första Johannesbrevet. Om vi säger att vi är utan synd, bedrar vi oss själva, och sanningen finns inte i oss. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Om vi säger att vi inte har syndat, gör vi honom till lögnare, och hans ord finns inte i oss. Mina barn, detta skriver jag till er för att ni inte ska synda. Men om någon syndar har vi en som för vår talan inför Fadern, Jesus Kristus, som är rättfärdig. Han är det offer som sonar våra synder, och inte bara våra utan hela världens. Låt oss be. Gud, hjälp oss att leva med tillit och öppenhet, trots att vi är oroliga och rädda när mycket ligger bortom vår kontroll. Vi ber för dem som organiserar samhällets resurser i denna kris och för alla som arbetar inom vården. Vi ber för alla som lever utsatt här hemma och ute i världen med allt för lite skydd för kropp och hälsa. Vi ber för alla som drabbas av sjukdom. Hjälp oss att visa medkänsla och medmänsklighet och samverka för allas bästa. Gud, tack för att du är med oss alla dagar. Amen. Så ber vi vår Fader tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Faderns omsorg, Sonens kärlek och den helige Andens tillgivenhet omsluter oss under dagens timmar, när natten kommer och när morgonen gryr. Så sjunger vi psalm 136. Thank you.
Tillsammans får vi nu överlåta det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.